För mig har det blivit väldigt, väldigt tydligt det här med att förlita sig på processen. Allt är alltid som det ska och vi behöver inte alltid förstå allt. För där kan jag gå vilse. Den här bara, vad handlar det om? Vad är det jag ska förstå? Jag måste bli helt manisk i det. Och det stoppar ju upp hela processen. Och det där är en sån sak som för mig har varit väldigt tydlig. Jag vet att jag pratat om det förut. Det där är med att tillåta processen. Att vara i flödet oavsett vad den säger oss. Och kunna skita i just att förstå. Därför att det är så lätt när vi går in i att jag ville verkligen förstå det här. Så är det så lätt att vi i det inte är i det som vi ska vara i. Om ni förstår vad jag menar. Om vi tänker att hela den här expansionen som vi är i, hela det här skiftet som vi är och som vi är i hela tiden, så det är inget unikt på det sättet. Alla människor har gått igenom det alltid. Men vi har, som jag upplever, en helt annan nivå på det nu. Med helt andra möjligheter. Men oavsett vilket så handlar det ju i mångt och mycket om att vi är i någonting, vi upplever någonting och vi önskar någonting annat. Och där bjuder vi in till en transformation, ett skifte. Ett skifte som vill hjälpa oss ifrån det vi är i till det vi vill ha. Alltså det här med jag önskar någonting annat. Jag önskar att livet var lättare. Jag önskar att jag var rikare, snyggare, yngre. Ensam men inte ensam. Men ni förstår. I den önskan så bjuder vi in till en transformation, ett skifte. Och då är det ju där vi behöver vara i våra tillåtande. Men jag har önskat, det är något nytt som är på gång. Jag behöver tillåta det. Och när vi tillåter det, alltså när vi har gjort vår önskan, och där har vi egentligen varit allihopa, det är väl som så att vi önskar inte så jävla mycket längre kanske, utan att vi har, alltså du vet, livet är fullt med önskningar, vi har önskat hela tiden. Och det innebär ju att vi också i vår önskan bjuder in till själva skiftet. Och skiftet sker ju när vi släpper det gamla och tillåter det nya. What needs to go, go. What needs to come, come. Har gått som ett mantra för mig här nu senaste månaderna. Och den är jätteviktig att förstå den. Att förstå det att när jag önskar mig någonting nytt så måste jag också tillåta skiftet. Och skiftet i sig kommer att föra med sig upplevelser där jag känner att jag är triggad. Upplevelser där jag är väldigt mycket i känslan. Upplevelser där jag är arg och ledsen och frustrerad. Och allt vad det är för någonting. Därför att de känslorna vill bara tala om för mig att nu skiftar jag. Nu släpper det taget som känslan står för. Någonting gammalt kommer ut som ilska, någonting gammalt kommer ut som ledsamhet, någonting gammalt kommer ut som känslan av otrygghet, whatever, vad det än är för någonting. I triggern, i känslan, i upplevelsen så är det fortfarande egentligen inte så mycket att förstå. Och jag vet att det kanske låter som att jag pratar emot mig själv, och det kanske jag gör lite grann som jag ofta brukar tjata på om det här. Vad är det jag ska förstå? Vad vill det här säga mig om mig? Och den frågan är ju mat till hjärnan. För att hjärnan ska vara i tillåtande. Så kan du inte vara i tillåtande. Kan du inte bara andas dig igenom upplevelsen, skiftet, triggern som händer. Men då ställ frågan. Vad vill det här säga mig om mig? Så hjärnan någonstans kan förstå att okej, det händer något nu andas vi. Men kan du det? Kan du vila i att allt är som det ska? Men då räcker det att du andas. Då räcker det bara, okej, där flöt det förbi något gammalt och det såg ut som ilska. Där flöt det förbi något gammalt och det såg ut som sorg. Där flöt det förbi något gammalt och det såg ut som hysterisk glädje. Eller att jag inte vet vilket ben jag ska stå på. Eller vad jag inte vet vad som är upp och ner. Tillit till processen att allt är som det ska. Och där får vi känna in. Vi får känna in. Okej, var befinner jag mig i förhållande till mig själv? Är jag redo att bara stå i? Okej, I surrender. Jag bara låter det flyta på. Allt är som det ska. Kan jag säga allt är som det ska och det känns som en utandning? Stanna vid det. Nöjda vid det. Gå inte vidare. Men kan du inte säga allt är som du ska utan att den här skriker åt dig, nej som fan heller att det är som det ska. Då
behöver du ge den här lite att syssla med, och då är det bra att ställa sig frågan, vad vill det här säga med mig? Vad är rätt med det här? Vad är det jag ska förstå? Så testa det fram. Testa det fram. Och det är någonting som jag själv har i, som jag sa innan. Min hjärna, den vill gärna förstå. Och jag brukar rättfärdiga det med att men jag behöver förstå så att jag kan kommunicera det med dig. Och det är sort of true, men inte hela sanningen. Så är det, för jag kan kommunicera utan att ha förstått. Därför att orden jag får kommer ju inte ifrån den, utan från den. Ja, det var en parentes. Does it make sense? Alltså skillnaden där. Känn först på, kan du bara vara i att allt är som det ska? Oavsett liksom om allting bara cavar på det. Om du vet hela livet håller på att krackelera. Du vet inte vad du håller på med, vad du är, vad du vill, vad som händer, om det händer något. När du står i det, när du står i din trigger, du tänker eller säger allt är som det ska. Känns det som en utandning? Fine, nöjd med det. Nöjd med det, för där tillåter du skifte. Där talar du om för dig själv, alla plan, hela du, hjärnan, hjärtat, anden, kropp, själv. Att, okej, jag vet att det nu händer någonting. Jag vet att jag nu är någonting som är precis som det ska. Men, återigen, jag säger det en gång till. Men om du känner att du inte kan säga allt det som det ska och känna att det känns liksom som en utandning, som en lättnad. Utan att den här triggar. Men då får du vara i den lite. Då får du ge den lite att jobba med. Ställ då en fråga. Och bara tillåt det. Vad är rätt med det här? Vad är det jag ska förstå? Och sen andas. Jag har pratat om det förut. Andas. Det är jätteviktigt. Det är jätteviktigt att vi gör det. Därför att i det, att vi andas, att vi tillåter vi också processen. Vi talar om för hjärnan och kroppen att allt är fine. Allt är fine. Därför att det enda vi har att göra, i sanningen det enda vi har att göra hela tiden, det är att sätta intentionen. Om vi innan någonstans pratar om att önska oss saker, vi önskar oss saker. En önskan är för mig out of the blue, det behöver inte vara förankrad i din själ, i ditt hjärta, utan bara, det hade varit härligt att resa runt jorden. Att vara rik, snygg, i relation, inte ha en ny bil. Där är drömmarna. Att stå på en scen, att bidra till världen, att skapa världsfred, lösa cancergåtan, whatever det är för någonting. Där drömmer vi. Och drömmar skapas väldigt, väldigt ofta ur hjärnan. I vår tro på vad bidraget finns, i vår tro på hur livet ska se ut, i vår tro på var någonstans vi ska befinna oss någon gång i framtiden. Så. En intention däremot, den sätter riktning, det gör drömmar också, men den sätter riktning från hjärtat. En intention är mycket mer känslobaserad. En intention i att det här ska gå i lätthet, i att det ska finnas ett bidrag i det här, att det ska finnas hållbarhet i det, att det ska finnas glädje i det. Så att en intention är inte så stor och fluffig, om du förstår vad jag menar med det, utan mycket mer kondenserad i ordet. Jag känner att jag ska använda mycket mer kondenserad. Vilket gör att en intention har mycket större skaparkraft. Den är som en liten laser så bara, och så direkt bara så går den ut i världen, ut i kroppen, ut i universum och bara och hämtar hem det vi behöver för att intentionen ska kunna bli sann, manifesteras. Så att vi är mycket mer i att vi behöver sätta en intention inför allt vi gör. Inför ett samtal, ett möte, en upplevelse, en dag, en stund, ett andetag, i det stora, i det lilla. Och intentionen är mycket mer i små korta segment. Medan en dröm handlar om mer av livet på en gång. Är ni med? Does it make sense? Ja, det tror jag det gör. Och det är intentionerna vi behöver sätta. Vi behöver sätta intentionerna. Och sen behöver vi vara i precis det här jag sa innan också. Att vara i att allt är som det ska. Intentionen sätts, och när intentionen sätts så talar våran hjärna om för våran kropp. Okej, nu är det här vi ska göra. Men talar också om för vårt undermedvetna, det är det här vi ska göra. Och då kommer våran hjärna att släppa taget om vissa saker. Vissa föreställningar måste vi släppa för att intentionen ska slå in. Om jag sätter intentionen
Att idag ska jag vara, det ska vara en dag i lätthet, jag ska vara glad. Om det då är som så att det finns saker som hindrar att jag är glad och att dagen är i lätthet, ja men då måste de släppa taget. Och då släpper det taget. Och då kan det vara som så att jag går ifrån att tänka att idag sätter jag intentionen att jag ska vara glad. Och sen händer det någonting och sen är jag allt annat än glad. Så jag är kanske jättearg. Och då behöver jag vara det. Då behöver jag i just den stunden vara arg för att släppa på det som hindrar från att jag kan manifestera min intention. Does it make sense? Jag tror det. I det här så är det också viktigt att vi tillåter processen. Och för att vi ska kunna tillåta processen så är bönen en jättebra grej. Därför att i bönen så talar vi om för oss själva att vi vet att någonting större än vad jag kan greppa om här uppe är på gång. Och jag lämnar över det. En bön är ju alltså för hjärnan, det är mat för hjärnan. Där hjärnan förstår med större lätthet att det här som jag nu ska göra, det ska gå igenom det jag önskar mig, vad den är för någonting, är större än jag själv kan rodda i. Och jag lämnar över det till Gud. Eller till universum, eller till dina hjälpare, guider, änglar. Använd vad Fabian du vill, det spelar ingen roll. Ditt högre jag eller din inner Jesus, det spelar inte så stor roll. En bön är dubbel. Dels talar den om för den här hjärnan som gärna vill ha koll, för det är det den tycker om. Vill ha koll. Den talar om för den att det här är något vi inte kan ha koll på. Vi behöver bara förlita oss på processen. Allt är som det ska. Så den talar om för det hjärnan att det här kan vi inte ha koll på. Det här är större än oss. Det här krävs mer än vad vi kan, hjärnan, egot, kan råda runt i. Och då lämnar vi över det till Gud. Jag gillar att använda ordet Gud. Så jag säger Gud. Du får som sagt säga vad du vill. Jag lämnar över det till Gud. Och då kan hjärnan vila i att det här är inget för mig. Det här är inte någonting jag ska tänka ut. Det här är inte något jag kan tänka ut. Och därför är bön jätteviktigt. Intention, bön och sen handlar det om att vara centrerad. Också en sak jag pratat om. Alltså här är jag i min kropp. Alltså att i medvetenheten känna att jag är här och nu i min kropp. Inte i framtiden, inte i gårdagen, inte utanför mig på något sätt utan i mig själv. I mitt hjärta. Eller i min solarplexus eller kanske i min stortå. Men jag skulle säga att vi ofta så känner vi nog att det är solarplexus, hjärtat, det området, centreringen som vi behöver vara. Och vi behöver vara där för att då först kan vi känna vägledningen vi får. I intentionen som är satt, bönen som är uttalad eller tänkt, så kommer vi ju få vägledningen. Vi behöver gå till höger eller vänster. Och då behöver vi känna det. Vi behöver känna det. Att det här känns inte som att jag ska göra det. Eller det här känns som att jag ska göra det. Det känns som att jag ska ringa när man kan ta kontakt med den här. Sätta mig och skriva detta, kommunicera detta. Det än är för någonting. Och det där är jätteviktigt för oss. Att vi förstår skillnaden. För i det så tillåter vi skiftet. Vi tillåter transformationen. Vi tillåter integreringen av det nya. Och vi tillåter aktiveringen av det nya. Så är det som en trestegsraket. I varje önskan så kommer det också med ett skifte. Och i skiftet så kommer det att när skiftet är gjort eller när det är på gång så handlar det om att agera utifrån det nya. Sån trestegsraket. Och för att vi ska kunna tillåta den processen så behöver vi sätta intentionen. Be en bön, vara centrerade. Och andas är jättebra. Och det där är en sån sak som för mig har varit väldigt påtaglig de senaste dagarna. Det här att vi behöver inte förstå. Vi behöver inte förstå. Och målet behöver någonstans vara för oss att vi inte behöver förstå. Den här ska inte syssla med att förstå. Utan vi bara vilar i tillit till att allt är som det ska. Allt är som det ska hela tiden. Men som jag sa, den är jätteviktig. Om din hjärna då börjar protestera och säga nej. Det är inte alls som det ska. Det här är inte okej. Det här funkar inte. Det måste ha en förändring här. Då är du inte riktigt där. Och då behöver den här ha lite att syssla med. Och då är det bra att ställa en fråga. Okej, vad ska till för att jag ska kunna vila i tillit? Vad ska till för att jag ska kunna verkligen omfamna och känna det? Att men allt är som det ska. Vad ska till? Eller vad vill det här säga mig om? Alltid.
Superviktigt. Mm.